Välkommen till Paris, där Daisy Beautys chefredaktör Kiki Norman ska besöka Viva Tech-mässan. Viva Tech är en teknikmässa för olika branscher, men Kiki är såklart på plats för att ta reda på det senaste inom beauty tech. Vi börjar dagen med en exklusiv intervju tillsammans med Camille, som är L'Oréal's Global Head of Digital Services and Open Innovation. Camille leder en grupp som jobbar med beauty i metavärlden och hur det kan hjälpa konsumenter att uppleva skönhet online. Nu har det blivit dags för Kiki och skönhetsredaktören Linnea Öst att bege sig till nästa intervju. Give leder L'Oréal's Technology Incubator och jobbar med digitala innovationer, som till exempel dofthjälmen ni såg tidigare i videon. Today, for example, 50% of women can't get the right shade of foundation, which is unacceptable. We have our shape finder technology.